Alltså, du skulle vara med på dagscentret idag, Marta. Alltså, det var så himla roligt. Oh, ja, det skulle jag. Ah, så kul det var. Kul. Varför har du luvan så där? Men ingenting. Kom nu. Nej, men ingenting. Jag gillar inte solen. Ja, men du älskar ju solen. Ja, men kom igen. Varför går du klädd så där? Ja, det kanske är lite olämpligt. Kallt. Ja, men får jag jackan, ja, men, då? Men varför går du klädd så där då? Ja, jag har en plan, okej? Okay? Vadå för plan? Shh. Jag kan ju inte berätta här, fattar du väl. Kom. Det hela grundar sig i att jag vill också vara med i P-Town. Jag vill också vara känd och berömd och inte ha det bara som vanligt. Det var ju därför jag satte in dig som praktikant där. Men du schabblar ju till det direkt genom att få sparken. Ja, jo. Förlåt, men... Sen så träffade jag faktiskt Johan också på stan för 2 veckor sedan. Och då kom jag på den nya planen. Alltså, han verkade så lätt att få runt fingret. Och så tänkte jag, om jag piffar till mig lite grann, gör mig lite i ordning, så kanske jag kan få båda runt fingret. Är det därför du är klädd så där? Nej, inte bara. Det är fashion weekend i gallerian också. Men det är ju lysande, Marta. Men hur ska vi träffa dem nu? Tror inte jag har tänkt på det också? Alltså, på fredag spelar ju felet på challenge. Och jag ger mig tusan på att de också ska dit. Fan, vad smart du är, Marta. Mm, jag vet. Men för att det här ska funka så får du inte säga något till någon. Jag lovar. Är du med mig? Jag är med dig.